skolan som ryker där borta. Tack, årskurs 8, det gick jättebra. Nu har vi årskurs 1, A, B, C, E och F. Nu är det många på dansgolvet. Nästa dans är Västgötapolskan. Och det är ju så att Västgötapolskan komponerades ju, därför att det måste ju finnas en sådan när det fanns en Östgötapolska. Och den har ju Göteborgsanknytning, därför att det är Lotten Åström som skrev den här 1912, och Lotten Åström jobbade då som danslärare innan på Stora Teatern här i Göteborg. Och den här har bevarats av hembygdsföreningen i Borås. Varsågod, årskurs 1.